welcome to this season's last episode of Rai Rai! Isn't it amazing how popular the show has been worldwide? In India, they celebrate the Rai Rai festival right now! Over to Bombay! See, we are so popular! Maybe I need a bodyguard next time I go to India. Now, let's steal a yoke. This week, Noor is working for the Royal Highness. I fix the bush. Yeah. The prince boy, the son of the king, he was out here yesterday. Philip. Yes, Carl Philip, yeah. He was very drunk yesterday, having a big party in the garden, and he was trashing all the bushes. So they sent me out today so that I could fix them up. And Carl Philip was alone in the house. Yes, and he had a big, big party. Yeah, trashing all the bushes. And he's very young in the head too, you know. He's a little bit stupid in little bit young for his age. Yeah. You tell me if you see beer bottles. Yes. Pass på för bålgetingsboet också som finns längre ner bara så att ni inte rör vid häckarna. För då kommer de fram. The king used to smoke them when he was younger. Oh, I thought it was Mariana, yeah. Mariana. Sorry, yeah. Can you eat this? Yes. Maybe this is poison. You think? Yeah. Yeah. You want me to die? Yeah. Oh, watch out, I have this weapon, yeah. I've just been doing the balls here. The king said, just as big as my balls, he said, yeah. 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 And, yes, I shot him, yeah. Oh, you shot him? Yeah, I shot him. Yes, this morning, and I didn't see that I hadn't picked up all the feathers yet. Yeah. I've got to make the king a little pillow of this, yeah. Det här är Jonte och Niklas. De är 17 år gamla och gillar Ninja Turtles. Idag får de en flashback. Sissy has a new interest as a sharp journalist. Last week she was working with Lars Adaktusson. And this week she's working with Janne Josefsson. I'm so proud of her. Take it away, Sissy, and put them all to shame. Hejsan. Det var ett paket till mig från Janne Josefsson. Förlåt. Ja. Vad var det du hette, sa du? Cecilia Fors. Ja, ah, okej. Okay. Men då är det jag som ska lämna paketet. Ja, jättebra. Jag visste inte vem det var. Det var jag som fick... Jag skulle buda bort det då från... Janne, eller? Ja, exakt. Ja, men det... För att det var... Okej. Okay. Ska jag hjälpa dig på med det, eller? Absolut. Är du som är pölsemannen? Ja, det kan man säga. Det kan man säga. Ja. Hur länge har du kallat dig det, pölsemannen? Hur länge har du jobbat här? Inte länge. Inte länge? Ja. Okej. Okay. Men... Du vet var köttet kommer ifrån? Du förnekar att det är polskt. Har du jobbat här länge eller? Jag har jobbat här ett år. Ett år. Mm. Trivs? Jag trivs. Har du jobbat övertid någon gång? Ja, så här. Har du varit i Thailand? Du vet att en del kommer härifrån, va? Thailändska kläder, barnarbete. Inte barnarbete. Du förnekar alltså? Förnekar barnarbete. Ja. Det är gratis. Jag visar. Kan du upprepa det? Va? Ska du kunna upprepa det du sa? Det är gratis för att kostnad förstör. Om du kommer hit med bilen. Det är gratis? Ja. Okej. Okay. Hur ställer du dig till det att det är gratis? Vad får du? Ut på en månad ungefär i lön. Vad kunde du det? Jag jobbar ju själv liksom, lite extra sådär. Nere vid Värta hamnen. Och då får jag ut en hel del svart. Kan du gå?
Du kastar ut mig härifrån. Är det så jag uppfattat dig rätt? Hej då. Hej då. Är det ett kodord eller? För svart betalning. Är det så ni arbetar? Vad håller du på? Får man gratis kaffe eller? Eller te? Eller en kaka? Nej. Ja, men det är bra. Ja, det är Janne. Hallå, är det Janne Josefsson? Ja. Det här är Cecilia Fors, ny skjutjärnsreporter på SVT. Okej. Okay. Tjena. Jag har gjort skopet nu i alla fall. Ja, all right. Så att jag fick ju en hel del. Det var de här bilmekanikerna, de var ju jävligt skumma alltså. Men jag tror att vi satte nog dem rätt fett där. Ska vi ta det på faktura 30 papp eller? Var det så vi sa, under bordet? Ja. Ja, du är svart som natten du, Janne Josefsson. Ja, ja, så är det. Puss då. Ja, puss då. Hej då, hej då. Beautiful, right? And little Nora is full of emotions and she decided to write a beautiful love poem. Oh, so very talented. Music to my ears. Listen and enjoy. Jag faller, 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 faller för dig. Det stormar, stormar, stormar inuti mig. Hej då! Jag läser en dikt för dig som jag har skrivit själv igår. Får jag göra det? Nu gör jag det. Det är bra, tack. Du behöver inte det jättesnälla för mig. Okej, men nu läser jag den. Jag tycker inte att det är bra. Det var jättesnällt om du inte gör det. På grund av mitt utseende skäms du för dina vänner. För att jag tycker inte man ska skämmas för kärleken. Jag tog på mig min finaste klänning idag för att jag skulle läsa dikten för dig. Det är jättefint, men jag tror att du får fortsätta leta. Vill du inte ha den? Vi är inte såna som i slutet får vara. Jag tycker att du är väldigt fin och nu har jag skrivit en dikt själv till dig. Jaha, vad trevligt. Mm. Och du kan få kopian sen för att jag har skrivit den på min mammas dator och kopierat upp den i flera exemplar. Okej. Okej, nu läser jag den då. Ja. Mm. Jag faller, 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 faller för dig. Det stormar, stormar inuti mig. Jag känner ingen syndig skuld för att min kärlek är äkta som renaste guld. För vi ska inte ha älskog innan vi gifter oss. Nu var den klar. Ja, det var jättefint. Tack. Om du vill så kan du komma till Sturehav sen för att jag praoar där nu. Är det din flickvän? Ja. Okej, hej då. No, no.
regrette rien. Now Noor is in deep trouble again. So nice that people are so helpful. Jag är ledsen för att min dildo har gått sönder. This last was the actor that I want. I'm a big girl. This last was the actor that I want. I'm a big girl. Hej. Den har gått sönder. Lägg av mitt i. Det är ju inte populärt. Nej, men det är det ju inte. Nej, men det ska inte jag. Har du provat märken med nya batterier? Du har inte satt in dem fel. Bara för att jag är tjej så sätter jag inte in batterierna fel. Det har inget att göra med att man är tjej. Nej, men liksom så här. Jag bytte batterier. Satte in. Så funkar den. Sen bara lade den av. Och det, man liksom känns kul när man är mitt uppe och bara hopp. Börjar med teknik liksom. Jag förstår. Det fixar jag. Kan du inte ta i den med händerna, va? Den där ska funka bättre, jag lovar. Ja, bra. Men det är liksom orgasmgaranti. Nej, tyvärr. Det är inte riktigt den här dagen. Nej, det är dåligt. Ah, ja. Men schysst att du kunde fixa det så här i alla fall. Tack ska du ha. Soon a little commercial break and a tikka masala for me. But first, oh, Sissy and Noor, what can I say? The darlings, once you think that they have tried it all, they still surprise me. Look at this funny craziness and you will see what I mean. Paj allting. Vad gör ni här? Jag fattar inte. Nej. Nej, men vad gör du här? Alltså, förklara mig anledningen att ni bråkar i min skyltfönster. Pausa lite. Pausa lite? Ja. Och sen pausar hon fel. Sen så blev hon liksom i osynk. Sen blev snösissig och paj allting. Nej, nog paj allting. För att men för det första, du får inte ha rätt att komma in här utan att fråga mig. Nej, men du har Noor. Jag har inte varit där inne. Du pratade till mig, det var Noor som var helt osynk. Sluta ljuga och så, du ska inte vara här, okej? Okay? Det är brott. Men Noor, får Noor stanna kvar? Nej, jag har inte ens varit där inne. Ni båda får inte Nej, jag skulle komma in och hämta ut henne. Ja, visst. Ja, oh, säkert. Gud, vad skärpt. Men skärpt, nej. Det är förlåt. Sissi. Hello, welcome back, dear viewers. Well, to be photogenic is not a problem for Noor and Sissy, cause as anyone can see, they are so beautiful, smart, and fun. The goal with this photo shoot, you will see now, is to be as difficult as possible. Excuse me, do you want to take a picture of me, my friend? Yes, good. Press the button there. This is how we do it. Is it good? Is it good? One more? No? One more. Just one more. One more. Okay. Was it good? One more. Just one more. Just one more. Just one more. Okay. I'm dog, no? Yeah, you are the dog. Okay, thank you. Okay, thank you. You want to be in the picture? No? Okay. Thank you. You don't want to be in the picture? Tjena. Kör vi igång idag igen då? Vi har roddat om lite så att jag kommer att vara här idag. Hur är läget annars då? Bra. Var länge sedan du jobbade? Ja.
the south side of Chicago. Yeah. It's the baddest part of the town. Vad är det här då? Nu är City. Down there, you better just beware of a man named Leroy Brown. Ja. Yeah. Så, varsågod. He stood about 6'4". Ska du ha några? Jag får jag. Absolut, jag har en liten hög. Ska se. Jag kommer liksom inte stå civilklädd och dela ut den. Nej, men det här är nya dräkten. Aha. Ja, ah, det är nya sommar. Outfiten blir så varmt med de där täckjackorna. Yeah. Så vi kör väst. Now Leroy, he a gambler. And he liked his fancy clothes. He liked to wave his diamond rings in front of everybody's nose. He got a custom... Oh, when I came from Bombay to Stockholm, I was very confused. So very lost. Because it didn't look like anything I was used to. This is something I told Noor the other day. And that inspired her to do this little evil trick in town. Ursäkta mig. Jag frågar dig. Jag vill tömma stjärten. Om du vill ha en toalett. Ja, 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 toalett. Ja. Minns du väl ända ner vid tunnelbana? Tack. Ligga billigt. Jaha. Ligga billigt. Inte jag sugen. Ja. Sugen korv. Korv? Då kan du gå dit och så. Okej, jag kan... ja, okej. Jag kan suga korv. Suga korv? Ja, där borta. Okej, ja. Tack kompis. Jag vill din stora balle. Den här eller? Ja, två stora balle. Det var lite lös. Lös en balle, okej. Okay. Ingen lös balle. Jag smakar lite din balle. Den är mycket god. Det blir en blomma för varje indisk flicka han låg med när han var där nere. Ja. Vad sa du? Det blir så många. Ja, det blir jättemånga. Får ni komma tillbaka sen när de har växt ut? Ja. Då kom in turister och så gick Carl Philip förbi i bara kalsonger. Och visste inte att det stod turister där. Ja, det blir väldigt pinsamt faktiskt. Det är naturligt. Eller... om man nu har kalsonger på sig så. Ja, visst. Här kunde du springa med snoppen bara där. Ja. Får man inte vara framme med saxen, då kan det gå illa. Oj, förlåt mig. Ja. Förr var det annat, vet du, då var de ju stora, starka, de såg ut som hästar allihopa. Hästmuskler, ja. Och de var så fina att titta på. Ser ut som små gröna råa sparrisar tycker jag, som står med mössor på. Ska du inte ta lilla om svenska försvaret? Nej, det gör jag. Jag är ju svensk ända in i hjärtat, vet du, men... Ursäkta pojkar, om jag har krigsråd. Jag bara undrar var jag ska gå någonstans med mina redskap. Ska jag veta det? Ja, jag vet ju inte det, för jag tänkte du ser ut som en man som vet saker, så jag frågar dig. Okej, okay. Om du ser den grinden, den gröna grinden där. Ja. Du ringer på knappen där, kommer slottsvakten att svara. Tjusiga pojkar du har, ja. Nej. Om ni är lite ensamma sen så är jag nere i förrådet. Ja.
Ja, hejsan. Jag tänkte gå för dagen. Jag heter Josefin. Ja? Lennart. Dotter. Lennart. Dotter. Jaha, bra. Jag tänkte, ska jag lämna redskapen här, eller? Men du, vet Staffan om det här? Staffan vet jag inte vem det är. Jag är ju egenföretagare som sköter trädgårdar själv. Men vilken trädgård har du gjort det fint nu då? Ja, det är nere vid Kina-paviljongen. Och lite varstans. Där det såg tråkigt ut. Ja, ja. Ja. Ja, lämna dem där nu. Okej, men då gör jag så. Hälsa Staffan. Bra, hej. Spänn rumporna nu, pojkar. Det ser så fint ut, tycker jag. Nu tar vi de minsta längst bak. Ja, ja. Ja, jag blev aldrig påkommen då. That's it, folks. Thank you so much for watching RaiRai. Do you want to have more laughter in your life? And would you like to see another season of RaiRai? Well, you are most welcome to support us. Just send your contribution to +08468 06-8. Have a fantastic summer, everyone. And if you have some time over, go visit India. RaiRai, bye bye. Rädda RaiRai, det kommer för sent. Vi måste lite pengar. Rädda RaiRai. Budgeten är slut, släng en liten slant. Rädda RaiRai. Tack, bra, jättebra. Rädda RaiRai.